varmt välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på ängamat, eller ängasoppa i det här fallet. Ängasoppa serveras ju i slutet av sommaren, runt skördetiden, när det är mycket ärtor och sådana saker. Men det här är lite senare nu i året, så jag kommer ha kantareller och det kommer ha rotfrukter. Men det är samma tänk. Så pallar ni inte kallar ängasoppa, så kallar det skogssoppa eller vad som helst. Men gott, det lovar jag det kommer bli. Jag kommer börja i alla fall att börja steka ur kantarellerna och sen kommer vi börja med själva grunden i soppan och sen ska vi koka rotfrukter. Det här kommer vi göra på ett litet annat sätt, lite vassare. Ängasoppan som ni hör så är ju vegetarisk och oftast rädd baserad på mejeri och jag kommer göra lite annorlunda. Den kan man ju koka allting tillsammans, bli lite så här grötigt och kladdigt kan jag tycka. Jag kommer koka själva soppgrunden här för sig själv. Jag steker kantarellen för sig själv så de blir goda och krispiga och härliga. Och sen kommer jag koka grönsakerna till perfektion. Och sen när allt det där är klart, då kommer jag blanda ihop det och smaksätta dem med spenat och det kommer vara lite persilja och citron och härligt. Så att det blir lite bättre hoppas jag. Vi har haft i lök, vitlök, det har varit vitt vin, grönsaksbuljong, grädde och ja, det fanns ju, finns ju alltid lite grädde kvar, om man säger så. Och sen har jag då lite backtimjan här som jag har då bundit upp i steksnöre för att vi lätt ska kunna plocka bort det här sen, för det kanske man inte vill äta i soppan. Det här ska jag inte bara koka upp lite lätt och ja, det kan stå och puttra lite tag och sen ska vi reda av det här till en perfekt konsistens eller en bra konsistens för att sen då tillsätta kantarellerna och allt annat så att det kan bara stå här. Ja, vegetarisk på måndag, det är ju en bra start och nej, men den här soppan är ju perfekt. Absolut, det är ju mycket ingredienser, men man kan ju också ta lite grann vad man har hemma. Man behöver inte följa det här receptet slaviskt. Men det är viktigt att man lagar vegetariska, man måste ju anstränga sig lite extra för det ska bli lika gott om man säger så. Så att, jag tycker att ni ska prova det här. Viktigt också nu att man reder av soppan med majsstärkelse. Det får inte bli för krämigt och det får inte bli för blaskigt heller, utan det där avgör ni själva. Men en skön soppkonsistens. Så att det blir perfekt helt enkelt. Ja, det ser ju bara inte helt fantastiskt ut. Det tycker jag verkligen det gör. Och det smakar väldigt, väldigt bra också. En helt ny variant på ängasoppa tycker jag verkligen ska laga. Ska vi lägga upp det här lite snyggt sen och så ska vi på med massor med citronskal, med krasse, kanske lite olivolja över. Kanske ett drag med svartpeppan också så det blir ännu godare. Ja, receptet på det här hittar ni på köket.se. Ha en bra dag. Hej då!